Hei da, sier du. Har hatt utstilling her i dag? Utstilling har du hatt, sier. Ja. Er det du har kvar, eller solgte ikke hester? Nei, jeg har solgt det. Ja, det har jeg hatt. Det er mye fint det. Var det tyske, eller var det ikke jeg som kjøpte? Ja, det var tyske. Mange tyske var det som kjøpte? Det var fire stykker, ja. Ja, jeg forstår, ja. Ja, de vil ha sånne tyskerne. Ja. Jeg minns jeg var der selv for mange år siden. Da var det mye interessert i kopper over til. Ja. Ja, men det her er noe enormt. Hvor lang tid tar det på det store, for eksempel, å gjøre det? Hvor lang tid tar det på det så stor? Det tar en dag. Ja, ja, ja. Ja, fantastisk. Det. Ja, jeg gjør ting, men ikke så fint som deg. Hur får du till den små ansiktet här på den? Hur får du det till? Jag får ut det som jag ser i böcklingarna så ser jag i formerna vad som man kan göra. Ja men vad sorts verktyg brukar verktyg? Och du har glasögon på. Kniv och glasögon. En kniv bara. En kniv. Fantastiskt. Det är imponerande. Men det här är någonting för Tyskland tror jag. Ja. För de har pengar. De har sett det med mig. Ja. Du vet, Hitler var världens mest misslyckade konsthandlare. Och han satte igång krig på det och socialt ja. Tyska soldater allt konst i hela Europa det ligger i Berlin i bunkern vet du det? Ja. Så det är rätt pass. De samlar ju Hade du visst att tyskarna du kunde få precis hur mycket du ville ha tänkt på det i Berlin. Ja, jag har inte tänkt. Du kan åka dit med tyska med Berlin du tar dig som en kung. Ja, du kan bo på det billigaste hotellet om du vill och presentera det på ett museum eller vad som helst. Du blir mottagen en tidning kan du presentera på. De tar emot dem åpne armen. Ja, jeg tror det. Jeg vet det, både svensk og norsk, de elsker, altså, tyskerne elsker dem, sa du. Og just at det tre skulpturer, ja. Det er jo unikt det her, det er ikke noe fusk, det er ikke sånn som gir maskiner, det er riktig handverk, det. Jeg har aldri sett noe så fint, aldri sett noe så fint i hele livet, aldri. Det er ikke en kunstner i Sverige som kan måle seg bare deg, ingen. Er du klar med det? Og der blir svenskene redde for deg. De tar ikke kjøperne da. De vil ikke at noen skal komme frem her, som er bedre. For de har så mange fra før. Og da kommer du som er 10 ganger bedre. Hæ? Da får de sjokk. Det er sant det. Jeg har samme problem med det. Det var roligt å høre. Ja. Jeg bruker selv noen ting her, for jeg har gitt min i båt. Ja, jeg bruker gjøre det også. Det ja, men, ja, men jeg har forsøkt å starte en skole til ungdom kan lære noen ting og leve av, vet du hva jeg mener, forstår du. Men til og med det blir vanskelig, fordi industrien ses på bakveien. De som har penger, de som tror de kan tjene penger. Men de kan ikke på industri lenger. Det er sluttet. Ja. Det vil de ikke innrømme. Det er bittert. Men sånne, amerikanerne har problemet. Det er mest skuldsatte landet i verden, Amerika, på grunn av økonomi. Så da, nå tilvirker de falske pengene, vet du. Skuldsatte. Men de bør ikke være rett for oss, for vi vil jo bare godt, vi lærer ungdommen. Ja. Det er det vi vil, og det er ikke bra, for da kan alle sammen håndverk. Men i Norge har de tatt dette. De startet en skole, håndverksskole i Norge. Ja, det var bra. Hele Norges land skal trenes opp. Den ideen har jeg gitt for 5 år siden. Ska jag ge tips om hur den skolan ligger? Kan du gå på skolan om du vill? Får du stipend för sig om du går? Du kan du lära folk i Norge om du vill? Ja, det jag kan. Ja, visst. Ja, visst fan, det är för vidare. Vill du ska skaffa en jobb? Ja, det är inte alls fel. Det ringer imorgon. Det var på TV, det är stort i Norge därför. Alltså industrin är kaputt i Norge. Den är slut. Ja. Det gick hem 80,000 svenskar ifrån Norge. Och jag är bara utlänningar. Och för det var ingen jobb på grund av olja och sånt och det är kris utav helvete. Folk har heller ikke noen ting om, og på en annen måte så har de gått bankrott tenkende. Men nå sa de skulle ta bort, de skulle åpne oljefondet, sa de i dag på radio. Ja. Det tar jo 10 milliarder, sa de. Ja. Men jeg er spent på hvor mye fint kvar i fjernet. Ja, det er det. Det er ganske sånn å se. Jeg tror ikke mye kvar. For et år tappte de 634 milliarder i rente. Og satte på feil fond. Jeg følger med, så du. Ja, jeg hører det. Sen ligger det 40-50 plattformer i landet. Og det var det koste å investere og borehullen, ja, det er så mange hundre tusen milliarder, altså. Ja, ja. Så mye som er igjen nettopp, det er forhold for at de venter til det er for sent, og hvem skal betale skolen? Så nå går 5 år som faren akkurat nå. Ja. Men om vi hittar en oljekjære nå som rekker... Ja, men det hjelper ikke, det er ikke lønn som selger jo. Får ikke solgt det. Laksen, odad laks i Norge. Ikke det heller. Du må drepe 4 kilo laks for å få 1 kilo. Det sviner i verst som finnes det. Men då ska vi börja med konsthantverksskolor i Norge och öppna och bli lärare och undervisa. Ja, du ska sa det. Ja, för vi kan ha en sån i Sverige. Kan det komma? Jag tror jag det. Alltså folk vill gärna ha det. Men det är kommunen som bestämmer av staten. Och de rike. För startar du med det här så får du inte sånt någon riktig gärna. Tror de det. Men du kan ha begge del. Då ska vi se på det här. Ja, den var fin. Ja, ja. Han har ett äpple där. Vad har han det? Han ger någonting. Han ger ett... Vad ger han? Det är kärlek eller? Kärlek, en helig sten. En helig sten. Var kommer den sten ifrån? Var kommer sten ifrån? Från stjärnfall. Aha. Vad heter stjärnen då?
Är det hemlig? Sartun. Är den? Ja, visst fan är den. Han ljuser ju här. Mm. Ja, det var enormt det där. Mm. Är det eget påhitt där du läser? Ja, okay. Har du snackat med Jan Sandström kanske? Har du snackat med Sandström? Nej. Astrolog. Han vet vem? Ja, jag vet. Jag minns honom. Han sa det samma honom. Mm. Han är säker där uppe nu. Mm. Han är han som har styrt dig. Du klar med? Mm. Han har styrt dig. Ja, jag tror det. Jag vet det. Väldigt vis människa. Han sa till mig att han skulle styra den. Det är det. Mm. Jag snackar med en filmman. Jag har sett en filmman från Jansson som jag känner gott han. Mm. Mm. Väldigt snäll film. Men du är lika klok. Du är nästan två klok. Ja, inte så. Inte missa så. Du vet allt om Malmö. Du ser tvärs igen på det. Du är jag. Kolla hemma. Det är du som gör det. Du nej, kan allt och allt. Nej, kan inte. Jo. Den var fin. Vem är som har ätit med förr? Vem var den? Det är en kvinna. Det är en kvinna? Vad heter hon? Elisar. Va? Elisar Hager. Jaha. Mm. Ja, så är det. Libanon är hon. Du känner henne alltså? Mm. Vad fan? Ja, det är fantastiskt. För det är billigt henne. Det är billigt henne. Mm. Mm. Ja, den må du inte sälja ut. Den är värdefull. Ja. Den må du fan inte sälja ut. Ska vi säga det andra ting här? Vad ska det här betyda? Ja, han välkomnar in, de kommer från öst och väst, säger han, de kommer från syd och nord, och han välkomnar... Ja, de har stått rätt väg där. Han välkomnar människorna in till det vi har överflöd. Ja. Det är en helig man, det är en helig man. Ja, men de har stått på rätt plats, de står på gränserna. Mm. Ja, ja, ja. Och tar emot folk, ja. De nekar folk att komma in nu. Mm. De har stått där, de har parkerat den där. Mm. Den här var ska han sparkeras? Ja, i skogen. Han är mycket i skogen. Det är ingen som ser han nu? Nej, han ser inte skogen. Han kan stå vägen. Han ska visa vägen till skogen. Mm. Mm. Du kan parkera på Dobbofjell i Norge. Där är mycket troll där. Mm. Ja. Har du hört det? Min mormor är norsk. Jag vet. Ja, han ser nu. Ja, det kan han så. Mm. Men så har vi den här. Den är skum. Mm. Han har hårstår rakt upp här. Mm. Det finns en sån figur i stan här. Han tappar kant. Ja, jo. Den är 500 år gammal. Kunde jag också veta om det är tre som är 10 meter långt, 500 år. Mm. Det står ju i bakgrunden. Han tappar kammen och tyckte att det var en idé att kamma sig. Han blev bra med kammen. Och sen han, ska inte kamma sig på ingen. Det är uran så dagen och uran ligger i luften. Mm. Mm. Han är lang, det är därför det är en lång tår. De som klipper sig har ingen följd på det. De blir fördelade, vet du. Mm. Ja. De fattar inte vad vi snackar om. Ja, jag menar det. De blir rasade, vet du. Mm. Det är sant det? Ja, jag förstår. Det var långt hår för att förstå. 16-17 tals... Det är hår som bestämmer. Mm. Det är därför vi har hår. Mm. Mm. Det är direkt till strålen upp i universet. Ja, absolut. Har du hår så mister du på sanden. Vi förvirrar det. Mm. Mm. Vi är bara sinter och allmöde. Mm. Som alla människor. Mm. Det är på varje strid. Det går med kort hår till mig och kör allt till helvete. Mm. Ja, det är sant det. Det är ingen som lyssnar på det. Se på tjejen. Det är långt hår i. Det är kloka. Ja, de förstår ju. Ja, det är kloka, vet du. Svenskarna hade det på 1700-talet, då var det klokt att förstå. Ja, det hade långt hår. Det var 100 år sedan hade han samma långt hår i stan. Jajamensan. Det frossade allt. Mm. Det är modern, det ska vara en trend. Det är ödelägga ungdomen, de frisör ungdomen. Mm. De vann frisören. Absolut. Det ska vara en trend, de frisör allt med trenden sina. Mm. Mm. Vad hade han gjort för någonting? Han pekar att där borta ligger det. Ja, men tror du den vägen? Ja, han pekar. Går du vägen... Ja, men har ju av med bara baksin. Gå vägen där... Han säger så här. Ja. Om du vill till himlen går du vägen som förer dig dit, säger han. Ja, det var en fel, vet du. Om du vill till himlen går du vägen som förer dig dit, och så pekar han så. Ja, han säger inte, han säger emot allt. Mm, ja, han går där. Se. Han går där. Det var, ja, det var skumt, eller? Ja, det var lite skumt. Det är lite frireligiöst. Ja, han tänker den. Han säger inte, han säger... Han ljuger, säger han ljuger. Ja, han får reda på det, säger han. Han pekar fel väg. Ja, god en mig, så tycker bara. Ja. Nej, det håller. Han kanske säger så som de här pyramiderna, där de guiderna. Gå här, sa de. Ja, ja, och sen ja. Lurar de i pyramiderna där de irar bort sig själv. Ja, vi sa nu det. Ja, under jorden så. De gick vilse sen. Så åt de upp, spiste upp det. Ja, åt upp det. Ja, det har varit. Ja, det var det. Ja, det är en sån man. Det är en sån man, jag visste. Det är en sån man, jag visste väl. Ja, jag pekar den, men ja. Ja. Han gick och sett mig i ansiktet. Mm, mm. Det var en skum jävel. Mm, ja. Vad är det här för något? Han ser snäll ut. Han ser inte på mig igen. Det har... Det var till hans. Vad är det han? Ser du kan han? Vem är det? Där ja, där. Ja, är det där han sitter? Mm, det var skägg. Han ser igång. Han har inte fått mat på länge. Han har inte ätit på flera dagar. Vad har han ätit på? han levt på honung bara. Honung? Ja, honung. Jord... Bor ni i skogen han nu? Mm. Vilken skog han? Ja, det är en riktigt stor värld. Han var skum. Ja.
Vem är det för en galning? Vem är det? Det här är ju Jöns på Tjörngärde. Vem? Jöns på Tjörngärde. Han var alltid ute och drack kaffe så här med, nej, Gunnarskog. Och fan. Mm. Han var känd där, vet du. Jaha. Ja. Vår tid är det han då? 1800-talet. Oj, det är den mest berömda personen i Gunnarskog alltså. Ja, det står om honom i Värmlands litteraturen. Vad fan? Mm. Så alla samman här kom från ett en tid som har levt för honom? Ja. Ja, men på det sättet, ja. Mm. Ja, på det. Vem är han där? Var han bodde han för? Han är... Vem är det för han? Ja, det är... Han läser ut. Läser ut? Ja. Vad heter han då? Nils... Nils på stigen. Ja, är det han? Ja. Ja. Mm. Vilken stig? Han skrek jämt. Ja, vilken stig var han gick på? Det är folk... Ja, han gick på stigen där han trodde att han skulle komma rätt. Men han gick ju vilse. Ja, jag tänkte... Alltså, ja, han skrek. Han tar ju bort. Han tar ju bort. Mm. Vem är det där då? Men... Och den tog vi ju förut. Ja, det var ju han nu. Ja, han ju. Från Läster, ja. Så här med den här? Har vi den här som blir påverkad av buddhismen. Ja. Precis. Han står ju och ber, vet du. Ja, det är han. Ja. Ja, vad tycker du med den? Den tar vi slutet. Så har vi den här den. Vad är det för ni? Det är hon som... lät dem gå vilse, skepparna, vet du, piraterna. Aha. Då tände hon eldar nere vid stranden så skepparna gick in i reverna. Jo, hon är alltså. Ja, oh, fy fan. Men hon såg så bra ut så de kunde inte låta bli henne. Det var skönt. Och de närmade sig och då gick de på reverna och så plundrade de skepparna sen. Det var många tusen som gick, många miljoner. Ja, det var det, det var det. Mm. Var det Norge och Sverige överallt? Ja, ja. Hela världen kanske? Mm, de hade ju förbindelse, vet du. Även med Vänern då, oceanen. Ja. Hon fanns och hennes like fanns överallt. De brände sån vardag för så du kunde se varandra. Mm. Du känner till allt, du vet det. Ja, ja, ja. Fantastiskt. Ja, men jag kan det du berättar kan jag. Ja, jag läste om det. Och jag läst lite igenom detta. Visst, ja. Fan, det är fantastiskt. Mm, mm. Ska vi säga att ta den här? Det var en mystisk. Ja. Oj. Var det han? Du ser att han är likadan på båda och försökt att varna. En god man då? Ja, en god man. Han försökte att varna och skrika att kom inte närmare, det rev här. Jaha, ja. Ja, han skulle hålla sig väg för henne, hur var mot han? Mm. Stod långt ifrån henne? Mm. Men de kunde inte se honom. De såg båda ändå. Jaha. Mm. Ska vi se, vill du ha oss ut här? Det var han där som stod och varnade. Han såg snäll ut där. Ja, han såg snäll ut. Mm. Ja, men han kan väl behålla. Mm. Han får du inte sälja, vet du. Ska vi säga, du har den där. Vad betyder det här för? Vad är det för? Det är en liten buddhistisk kille som försökte härma Siddhartha. Vem? Siddhartha var ju Buddha, vet du. När han blev upplyst Buddha så hittade han Siddhartha först. Ja. Och så var det en som försökte härma honom. Vilket också har tanken om? I Nepal, i Kathmandu. Nepal, ja. I Kathmandu, i Nepal. Vilket år så har snackat om? Ja, det är långt, tusentals år före Kristus. 5000 år sedan? Ja, långt tillbaka. Oj, i Nepal. Mm. Jag har en tröja från Nepal. I Kathmandu, ja. Jag har en tröja från Nepal som vi gjort i Nepal. Ja, du har det. Ja. Det är sällsynt. Det var jordbävningen där, vet du. Mm. Där kom, nyligen, ja. Då kommer han säkert fram. Mm. Han där. Mm. Ja, det kommer han fram. Ja, ja. Det var den sista, va? Kommer den från? Mm. Var kommer den från? Ingen som vet. Ja, det är väldigt svår. Ja, kan du ha en aning? Kan du tänka en aning? Ja, det är lätt aning, men... Mm. Alltså, det är ganska... Han varnar ju för att vi inte... Att vi inte tar emot flyktingar. Han varnar för att vi måste ta emot flyktingar. Ja, han vill ha flyktingar. Han vill att vi ska ta emot flyktingar, hjälpa varandra. Ja. Ja, vi ska hjälpa flyktingarna. Hur tid levde han då? Det är nutid egentligen, ja, det är men det är en förfader. Jag tänkte man det är en förfader. Är det inte märkligt? Det var så jag med en gång också, den tog det slut. En förfader, han så står där. Janne kan nog glömma här. Det ligger där. Det är bort. Ja, rätt man. Den kör på. Du håller med att den ska... Du tränger folk som hjälper dig. Ja. What is your name? Vad heter du?
Ja. Jag heter Willy Fågelgren. Ja, säg det högt då. Jag heter Willy Fågelgren. Jag heter John Halsqvist, Mr. Samson. Thank you very much. Tack.